Ja. Bra Gora! Går vi på! Nästa! Andy, kom igen! Var inte rädd där, Andy! Bra Viggo! Alex! Alex! Kom här! Kom igen killar! Bra Viggo! Kom igen, stå här. Men det är lugnt Alex, kom igen. Ja? Nej men jag tänker inte på det nu, ju mer jag tänker på det. Är det inte det? Hampus! Ja. Kom igen Gula! Emil, kom ut på kanten här! Det är enkelt. Ser du nu, planen är lite större också än vad den brukar vara, så vi kan nyttja ytorna ännu mer. Enkelt Hampus! Hugo rygg! Snacka killar! Bra Viggo. Hugo, titta upp! Ut på kanten. På kanten Emil! Där ja! Och så sticker vi Emil. Det är två där framme nu, kom ifrån Gora! Möt bollen Gora! Bra, Bra Theo. Kom igen Theo. Bra! Bra! En gång till fram med den! Jobbar vi hem! Det är din Andy, kom igen. Det är för enkelt! Kom ifrån anfallarna! Bra! Nej! Bra Klagsam! Jättebra Klagsam! Kom igen Gora! Bra Gora! Kom igen Andy, bra, ta för er! Bra Emil, kom igen! Bra Theo! Det kommer upp för Theo, bra Andy! Möt! Bra Hampus! Kom igen! Försök! Bra spelet! Gula! Nu joggar lite Alex, prova vid kvinnor. Prova vid kvinnor. Bra Andy, kom igen Andy! Måste gå snabbare killar! Det är inte Theo, det är inte Theo! Det är för lätt grabbar, kom igen nu! Vi måste gå in i närkamperna killar! Har du inte en eller vad? Va? Liam? Kom igen nu Liam! Gora! Det går för lätt grabbar, kom igen! Anfallet. Ta dig i jackan Alex. Bra kämpat Emil. Anfallet Oskar. Jättebra. Kom igen, drick vatten, drick vatten. Det är bra, kom igen Liam! Kom igen, kom igen, kom igen! Möt honom! Det är för svårt Theo. Enkelt Kom igen, enkelt. Det är Det är din. Det är vår Gula. Lätta passningar nu grabbar. Kom igen nu Hugo! Du är anfallare, längre fram. Det är din Hugo. Det är din Andy. Bra. En gång till. Bra Liam, upp igen. Bra Liam, fortsätt. Det är din Viggo, akta rygg. Inte 2 skott och 2 mål. Bra Adam! Kom igen Klagsam! Kom igen, ni är 3 stycken! Jobba, jobba! Fan vad halt det är. Viggo! Viggo! Men nu Alex. Kom igen Alex! Bra Viggo, bra jobbat. Du sa till om du vill ha druvsocker Viggo.
Det är din Andy. Täcker vi upp. Täcker vi upp. Det är din Theo. Bra Alex. Bra, Alex. Theo. Bra. Bra Alex! Frispark. Kom igen, det är bra, det är bra. Rätt sida nu Bra direkt. Theo! Ge dem bollen Liam. För vadå? Var sen nu. Var sen. Einer vom Torwart! Einer vom Torwart! Max! Vom Torwart! Torwart! Max! Bra Adam! Liam är med här. Möt Liam, möt. Förläng, rakt fram, rakt fram. Där ja. In med Lägen den. Hugo! Bra! Bra i nästa, kom igen grabbar! Gå enkelt Oskar. Ganz stark, Max! Är du redo igen? Det är din Hugo! Fan vad jag har hållit. Kom igen nu Andy! Eller Hugo! Andra sidan. Kom igen Hampus, upp på tå. Bra jobb Bra Liam. Alex! Bra Liam! Bra håll honom! Kom igen, det är för enkelt. Ryggen, ryggen, ryggen. Där ja, så. Med den! Längs linjen. Och upp på linjen. Bra, låt dem andas lite, andas lite. Så ja, helt rätt. Nej. Rätt, Theo. Hugo, kom här. Bra Alex! Möt. Kom igen Hampus! Hampus, Hampus. Du måste möta bollen, du kan inte springa ifrån den. Ja, jag ser det, det är därför vi har vann den nu. Kom igen Clarkson! Hugo vinner! Hugo, Hugo. Bra spelat Clarkson! Bra Alex! Hampus. Fan vad de halkar av. Långt på! Skitbra jobbat. Hur känns det Alex? Inte? Du är jätteduktig. Men kan du bara springa med och skydda lite så kanske det Jag sa hjälper. positiv energi. Jag sa positiv energi. Bra Liam! Enkelt, rörelse. Någon att passa grabbar! Där ja, nästa. Kör Oskar. Kör på det. Det är jättebra. Bra Oskar. Det är snart mål till er. Kom igen Gurra, enkelt. Det är tung plan att springa också va? Det är så fuktigt. Bra Oskar! Det saknar jag. Hugo, kom här. Hampus står här så jag ser det. Kom igen Emil! Bra Emil. Nästa gul, kom igen! Din Theo. In med den Theo! Oh, bra Theo! Någon måste framför målvakten. Kom igen killar, det ser bra ut. Märker ni inte spelar att vi har jättebra. matchen? De har haft ett skott på mål, gjort ett mål. Vi tar det här, kom igen. Ja, detta hur Ja. Det är bara upp med huvudet, tänka positivt. Det sa jag till er i omklädningsrummet innan. Peppa varandra. Inte ner med Kom igen! Bra Liam, bara fortsätt! Jobba! In Viggo! Med hem till, med hem! Bra! Det är din igen, kom igen! Nästa gul på, nästa gul! Vinner Andy! Upp och hoppa grabbar! Bra Andy, det är din Gurra. Nästa! Adam! Möt där! Nästa gul på, kom igen grabbar! Bra Emil! Upp och hjälp Emil! Där ja, förläng! Där ja! Åh, bra Andy, kom igen Hampus! Eller Liam! In med den! Oh, bra Andy! Bra! Liam, kom här! Heja på polarna. Det är jättebra spelat. Hampus. Bra Alex, du kändes bra där inne. Du såg bra ut. Bra jobbat. Skitbra jobbat Liam. Ja, skitbra. Bra hörna! Nästa! Viggo är med! Bra.
Bra Gurra! Ja! Bra spelat Klagsam! Oskar! Bra spelat Klagsam! Viggo! Skitbra spelat! Bra jobbat. Bra, drick vatten. Snyggt! Drick vatten. Så ja. Nästa! Ja! Bra Klagsam! Härligt Klagsam! Jättebra! Fortsätter vi pressa? Fortsätter vi samma stil? Kör på bara! Det är halt att springa Viggo va? Passa på att tömma dubbarna nu också på gräsgrabbar. Bra, Till. enkelt och bra. Det ser jättebra ut. Bra Hugo! Där ja. Möt igen Hugo, möt igen. Gurra. Eller Hampus. Skitbra spelat du. Bra Emil. Oh! Jobba hem. Det är bra Andy, det är bra Andy. Bra Hugo. Bra jobbat! Jobba hem här igen. Det är din Theo. Rätt sida. Det är din Theo. Bra Theo! Fortsätt. Bra Theo. Bra Theo! Den är inte ute. Nu är den ute. Markerar vi varsin. Nej men gula! Det är mycket bra. Kör vi! Ja. Så att du vill ha någonting för halsen. Bra killar, fortsätt. spelar Därför ni måste skitbra. försöka komma lite ifrån varandra, ni som är anfallare. Ta ytorna, se hur stor planen är. Use your body, you! Lugn! Oh. Bra bakåt, Theo! Närd! Ja, vad sa du? Lugn, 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 lugn! Bra! Ja, det Har Tony är sagt fint. det eller? Bra tänk! Ja, det är skönt. Nästa, Hugo, jobba hem! Help you! Use Det är din Alex. Bra Alex! Bra! En? Jag vet inte. Kom igen Hugo! Måste vi jobba Kom igen! hem? Nästa gul på! Följ med hem Andy! Följ med hem! Bra Gurra! Jättebra Gurra! Kom igen Hugo! Jaga! Hela vägen Hugo, det är för enkelt! Inte så lätt grabbar, kom igen! Bra, Andy. Bra, stängt! Gurra! Gurra! Ut på... Det är för lätt grabbar, kom igen! Bra spelat Alex! Your ball, you! Så fett. Förlåt. Tack. Emil! Kom igen nu! Bra jobbat Skitbra. Emil! Skitbra. Bra jobbat du. Tar vi våra Skitbra. Oh, positioner! Johnny, come! Theo! Theo! Bra jobbat Theo. Vänta lite Alex, snart! Theo kom precis ut, han får andas lite. Akta rygg! Enkelt! Kom igen Andy! Nästa! Bra jobb Oskar! Bra Oskar, kom igen! Hjälp Oskar! Din Leo, rygg! Nej! Andy enkel! Kom igen Andy! Snacka! Snacka då! Det går för lätt grabbar, kom igen! Bra kallat, Alex! Hugo. Bra kallat Hugo! Ni är två! Snacka! Bra försök! Vem är uppe i ryggen där? Und G-Max! G-Max! Schön! Han får sköt.
Det var han som sprang in. Han sprang in hans fot. Ja. Han blåser nu bara för att han skadar sig. Ja. Det var han som sprang in. Skitbra jobbet du. Jättebra där bak. Andy, kom här. Hampus! Gå ner på mitt. Vem är större? Gurra, gå upp lite i anfallet. Bra jobbat Andy. Hur känns det? Ja, jättebra. Du sa till om du vill ha druvsocker och sånt Andy. Bra sen nu! Kommer där Hugo! Följ med Hugo, följ med! Följ med! Bakom honom! Bakom honom! Byta sidor på. Hampus lillebror. Ska du spela boll? Vad heter han? Erik, ska du spela boll med Erik? Upp och ta direkt killar! Där borta är ett mål ju. Han vill spela med dig nu ju. Hampus, gör det lätt på mitt nu. Ta emot bollen, passa. Möt! Akta ryggen grabbar! Bra Gurra, kom igen! Titta med det här nu. Ut på kanten till Liam! På kanterna! Oskar är med där inne. Viggo. Kalla Viggo. Viggo är med dig i rygg. Viggo är med dig. Viggo är med! Gör det alltid Jimmy. Men jag har lärt mig leva med det och det har du blivit en del av det. Kolla Hampus! Testa in med den! Där ja! Jag är beredd att gå bak Viggo. Ja, det är rätt sida nu killar, rätt sida! Backa Viggo. Bra! Bra Gurra! Bra! Nu flyttar han till kroppen, det är rätt! Härligt. Eller skit, eller grässidan. Bra Gula. Snacka! Snyggt. En gång till. Bra Emil. Nästa gul, kom igen. Kom igen Hampus! Det är din Gurra. Bra Gurra. Bra Gurra. Följ Liam bakom dig Liam. Bra Viggo. Bra jobbat Gula, kom igen. Emil. Det är din Emil. Det är din. Mata. Gör vi på! Gå på! Nästa på. Hampus. Enkelt Hampus, enkelt! Han fick ju slå. Kom igen. Bra Gustav, du har den. Bra Gustav! Jobba! Kom igen Lia. Bra! Enkelt Oskar! Där ja! Tillbaka igen! Gurra är med er. Emil på kanten. Bra! Jättebra Klagsam. Ta Hugos vantar, han har vantar. Kan inte också stryka så vi bara har med röst. Hampus! Lägg om ljudet sen. Hampus! Bra Klagsam. Skitbra jobbat. Det är din Andy, bra Andy! Kan inte ballen! Hjälp Andy där nu då! Måste vi jobba hem! Det är din Viggo! Deras frispark tar vi varsin! Adam upp på tå! Adam, upp på tå! Vi samma där uppe nu längs in. Gör det!
Vad snyggt. Bra Teo. Ta honom Viggo. Bra Viggo. Skitbra bra. Kom igen Andy. Bra. Hjälp Andy. Ni spelar 2 gånger 15 minuter, 30 halvtimme. Fan vad de spelar bra. Kom igen. Bra jobbat! Bra Gula! Man ska unna den tiden. Ja, var med då. Jobbar vi hem! Luka, kom till mig! Bra Teo. Nästa mål är returen. Bra Gura. Rätt tänk grabbar. Kom igen. Stressa. Den tar du Gura. Helt rätt grabbar. Kom igen. Kom igen Viggo. Bra Teo. Kom här snabbt! Mia! Kom snabbt! Tufft Jobba nu! nu hela vägen! Det kan inte vara. Bra Teo. Kör! Kom igen Oskar. Hjälp Oskar grabbar. Bakom dig Viggo! Bakom dig! Bakom dig Viggo! Hugo! Nian Hugo! Nian Hugo! Du får spela ännu tuffare Viggo när du har gubbarna där. Jättebra spelat. Ja. Du knyter skorna. Jag kan. Ja. Maria hjälper dig. Hugo! Vänd inte ryggen till! Så en dubbelknut. Bra jobbat du. Ni är jätteduktiga. Glöm inte att sparka av gräset på dörrarna grabbar. Kom igen Gula! Bara med! Bra Alex! Möt Alex Gurra. Kör Gurra! Det är din Hugo. Kom igen. Hugo! Kom igen Hugo. Bra Andy. Kör Hugo! Upp på kanten. Spring själv. Gurra är med. Kunde inte missa. På honom igen. Jobba hem Hugo hela vägen! Ta dem! Bra Andy. Kom igen Emil. Oskar! Luka! Ner med Hugo så att du blir höger sen. Hugo, gå upp i anfallet! Bra Alex. Stick Hugo! Spring Hugo. Hugo! Bra boll! In med den då! Hugo är med där inne. Kom igen. Åh! Kom när du kan Alex! Kom när du kan! Det är bra Hampus! Kom igen nu Viggo, kör vi. Glenn Hussein. Vad är det kvar? Framför mål Hugo! In framför mål grabbar. Andy är med dig. In framför mål någon grabbar.
Ja, vinn den då! Bra! Kom Igen, igen! Hugo! Bra, Theo! Andy, kom här! Theo! Bra spelat, Clarkson. Kom igen nu killar, sista minuterna!